Programmet presenteras av Agrias travexpert Lars Lind som du ofta hittar på stallbacken. Välkomna till det tredje programmet av Ronden Show den här torsdagen. Och inte vilken torsdag som helst, utan det är skärtorsdag idag och då kommer ju travronden ut. Några kanske redan har kollat i det här numret redan idag. Och vi ska ju då prata lite om innehållet i den här tidningen och lite om vad som stod i tisdags. Med mig idag, Claes Freidenvall, Ola Lärno, Rickard Hjellström. Rickard, första programmet för dig. Stämmer. Hur känns det? Ja, det känns härligt. Ja. Och ni börjar bli rutinerade rävar även här. Mindre nervöst i alla fall än vad det var från början. Det känns tryggt. Ja, vi sitter säkert i stolen. Vi sitter säkert. Ja. Skärtorsdag, men det spelar ingen roll på travronden ni jobbar på som vanligt. Helgdagar är inget bra för någon tidning och inte för oss heller. Vi jobbar som vanligt. Hur rött den må bli. Precis. Då är vi redo att börja snacka om innehållet i tidningarna. Och första punkten, det stod i dagens travrond och det har varit en stor snackis att Johan Untersteiner nu lämnar Roger Wahlman och flyttar hem till pappa Peter i Halmstad. När ni fick höra det här då, vad var er spontana tanke? Det har ju smutslats lite om det här under 2 veckor nästan, som vi i alla fall har haft känsla för att någonting var på gång. Johan har fyllt 30, ska han stå på egna ben och inte ta över Roger Wahlmans rörelse eller pappa Peters rörelse, då är det nog dags nu att försöka prova sina vingar helt enkelt. Så att, jag tycker det är förståeligt. Sen har ju han, det måste ju vara Sveriges intressantaste förstemansjobb. Det är inte bara att han är försteman över väldigt fina hästar. De får ju chansen att köra också. Ofta har ju Roger Wahlman 2 finalister i storloppen och han låter ju nästan alltid Johan köra andra hästen. Så det är ett väldigt attraktivt jobb han lämnar. Gör han rätt? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker han skulle vara kvar här uppe. För att? Nej, men alltså Solvalla är ju huvudstadsbanan och det är ju här de bästa loppen i regel går också. Nej, jag tycker det är flytta hem till mamma. Nej. Ja, men hans pappa Peter är ju största tränaren i Sverige nu. Är det inte rätt att han flyttar hem och de ska göra en rejäl satsning då tillsammans? Eller? Det är väl det han känner antagligen. Ja. Det är dags att flytta hem till Halmstad igen där han är uppvuxen. Men han ska vara egen tränare. Det finns ju alltid en risk när man gör som han gör nu. Alltså att man kommer i skugga av Peter. Men nu är Johan så skicklig kusk så jag tror han kommer synas i alla fall. Men, ja, jag hoppas att vi får se honom på Solvalla sen också. Jag tycker det är en väldigt säker kusk och kul att se. Jag träffade honom i måndags och enligt honom själv då har han alltså 0 hästar klara och han ska vara igång med sin träningsrörelse om 6 veckor. Okay. Det känns lite halvvanskligt. Jo, men hans pappa har ju så många hästar, kan han inte få? Ja, men jag vill inte vara bakom pappa, det tror jag inte Johan heller vill. Nej, men det lär mig bli. Du tror det? Ja, det tror jag. Men det är ingen schism bakom det här beslutet från honom mellan han och Roger då? Absolut inte, utan... Som sagt, jag träffade dem måndag så de satt lugna och trygga och pratade om det här. Och Roger, klart inte att Roger var glad att Johan ska sluta. Det har ju funkat jättebra. Rogers rörelse har vuxit. Han har vunnit många stora lopp med Johan i stallet. Men han har ju en fullgod ersättare, Kenneth Haugstad. Ja, men vad säger ni om det då? Vad tycker ni om ersättaren? Ja, det är en rutinerad kille. Han har ju, till exempel löpkörning har han ju kört över 1000 lopp de senaste 4 åren. Och han har kört några lopp åt Roger Wahlman. Jag kollade faktiskt 9 lopp han kört åt Roger Wahlman i fjol och i år. Då. Har han vunnit något lopp åt honom? Nej, det var lite osäkert. Men han körde med Tickle Fortune i E3-finalen på Örebro förra året. Hur snackar Roger om hans ersättare då? Han är nöjd givetvis. Han var ju handplockad kan man säga. Roger ringde upp honom och frågade och Haugstad säger ju också att Roger har haft innan Ulf Thoresen och Örjan Kihlström och ringer Roger Wahlman och frågar vill du börja hos mig? Då svarar man inte nej helt enkelt. Sen är det ju jättesvårt. De kommer jobba så tajt ihop med varandra. Det är väl risk att det kommer bli friktioner och de ska överleva varandra helt enkelt. Men, så är det ju för alla nästan. Så är det. De är ju från Norge båda två så de trivs väl ihop. Ja, det blir spännande att se då. Absolut. Ja. En annan nyhet under veckan det är ju att det blir 5 extra V75-omgångar redan i år. Totalt 68 stycken då under 2014. Är det för många? Det är till och med 69. 69 ja. Till och med? Okay. Ja, det är för många. Ja.
Och de här de har lagt in nu är dessutom direkt tveksamma spelmässigt. Där det är till exempel Breeders' Crown där jag tror det är de fyra bästa som går vidare. Där en finalplats är viktigare än vinsten. Det är för mig spelmässigt förkastligt. Ja, men sådana omgångar kör de ju redan. Ja. Elitloppssöndagen är ju så att där går ju fyra till final. Vad är risken med det här då? Man behöver kanske inte fler sådana omgångar i alla fall. Nej, men ATG säger ju att V75 ska vara när de bästa hästarna tävlar. Det är väl ja, deras men det hade varit bättre om de varit ärliga och sagt att vi vill höja omsättningen. Ja. För det är ju precis det handlar om. Det är ju ingen... Ja, jag tror inte någon tänker på något annat sätt. Utan de vill höja omsättningen. Och det, jag tror det funkar också. Tyvärr. Ja. Det är inte helt... Men det är väl bra att höja omsättningen. Samtidigt måste man ju se till total omsättningen också. Inte bara om V75-omsättningen höjs. Mm. Pengarna måste ju komma någonstans ifrån. Jag tror ju snart det är V75 två dagar i veckan. Det är ju på väg mot det helt klart. Och vad är risken med det då? Ja, det är väl ingen risk egentligen. Mer än att man kanske varit nu lördagarna lite. Och det är inte bra, för det är ju lördagarna den stora potentialen finns på spelet. Men en jackpot på en onsdag eller mitt i veckan, det är ju inga stora pengar. Men på lördagen kan det ju smälla iväg ordentligt omsättningsmässigt. Det ska man vara rädd om. Sämsta exemplet under året är väl ändå Åby. Alltså deras kungapokalsdag. Där de anmäler före Solvalla kör elitloppslördag och elitloppssöndag. Vem ska hinna läsa på? Vem ska hinna tycka tända till helt enkelt? Det, och då blir det V75 som en V64-omgång. En helt vanlig torsdag. Och det vill väl ingen ha. Vi vill ju att det ska vara fest när det är V75. Jag begriper inte hur Åby har tänkt när det gäller kung- och drottningpokalen och lägga det efter elitloppshelgen. Det är ett av de sämsta besluten som har tagits, i alla fall sportsliga i svensk travsport på många år. Mm. Men hade de så mycket till val då, eller? Ja, de kunde väl kört som de har gjort nu. De får de bästa och intressantaste hästarna tidigt på säsongen. Och de har dessutom gått till elit. Alltså elitloppshelgen, några av dem. Mm. Någon har till och med gått till elitloppet, så jag... Ja, Scarlet Knight gjorde väl det bland annat. Ja, det känns lite... Tillbaka till extra V75 då. Är det tre stycken här som inte är för de extra omgångarna? Mm. Jag kan säga så här, jag börjar inte gråta av dem och jag har förståelse att de gör dem. Men det känns inte helt perfekt. Det är inte jättesmidigt. Mm. Apropå Elitloppet som vi var inne lite på här. Då har det ju kommit en nyhet att vi ska köra kval till Elitloppet i Örebro och i Gävle. Vad? Ja, det känns ju ganska iskallt tycker jag egentligen att man ska... Att Solvalla lägger ut en plats till, eller två platser till Elitloppet på det sättet. Men för det första, varför gör de det? Nej, för mig är det ett obegripligt beslut faktiskt. Att sälja ut sin egen sport till någon annan bana. Det är ju som Mobi skulle köra kungapokals försök i Halmstad eller på Jägersro. Jag tror ingen skulle komma på någon sån idé. Det är väl sportchefen av Örebro och Gävle som sitter som och tackar för det. Ja. Det man skulle kunna säga, alltså det finns ju sådana här varianter som inför Prix där de samlar ihop poäng eller... Och det höjer ju givetvis intresset för loppet. Det här höjer ju knappast intresset för Elitloppet, men det höjer ju intresset som ni säger för Örebro och Gävle ordentligt. Så våra skulle kunna haft på ett eget lopp. En och en halv vecka innan Elitloppet kör de ju med Örebros lopp över Engelska milen och då kan man ju ha uttagningslopp där för att höja liksom statusen på det loppet. Mm. Så har de också gjort förut. Mm. De har till och med haft omröstning, telefonomröstning i Elitloppet. Glöm inte bort det. Nej. Det vill vi inte ha tillbaka heller. Men, men att det kommer nu då, den här nyheten, det är ju inte så många veckor kvar. Vad säger ni om det då? Det känns ju som något panikbeslut på något sätt. Mm. Men det är mindre än 14 dagar kvar till Örebro sin anmälan. Men varför tror ni att de har gjort så här då? Ja, de kanske fegar ut själva och inte vågar ta ut hästar. Vad tror du, Ola? Jag är jättesvårt. Det kan ju komma högre uppifrån att det är någon som har tyckt till åt dem helt enkelt. För att Solvalla skulle ge bort sådana här chanser till andra banor utan... jag vet inte. Det har ju varit lite diskussioner mellan Solvalla och ATG och Solvalla och ST när det gäller pengar hit och dit. Och det, ja, ska vi gissa att det är en eftergift då? Jag säger det. Om du frågar mig att jag ber att jag ska gissa i det, då säger jag att Solvalla har gjort en eftergift. För det här gynnar inte Solvalla. Men blir stressigt för dem som ska börja matcha sina hästar nu redan till kvalet då? De får väl köra jobb idag och anmäla imorgon, tänkte jag säga. Det, så är det. Ja. Det är dags då att blicka framåt. Och i tidningen idag, torsdagstidningen, så är det bland annat ett reportage om Romme och Rättviks speaker. Och han låter så här. Vi startar lopp 1. Om en minut kör till start. Till start!
15 sekunder. Då är vi klart för start. Lopp 1, V4s första avdelning. Dags att lämna över då till dagens löpningsreferent Patrik Skoglund. Varsågod. Ja, han heter Kent Norberg som är Dalatravets speaker. Och inlevelsen kan man ju inte klaga på när han pratar. Vad säger ni? Vad tycker ni om honom? Man blir glad. Ja, och visst blir man. Initialt blir man glad. Ja, man kan läsa engagerad. Mer. Engagerad, ja. Mm. Det är väl kanske ledordet för honom. Det kan ni läsa mer om i dagens travronda. Och där kan ni också läsa om påskens alla stjärnor. Och det vimlar ju av bra hästar här under påskhelgen. Vad ser ni mest fram emot? D1, Gävle, lördag tycker jag ska bli kul att se hur hon har övervintrat. Och så en liten personlig favorit här, Sorbet, som jag såg ett kvallopp på Solvalla och ska göra andra starten för Daniel Redén på Romme där. Det tycker jag ska bli spännande att se. Mm-hmm. Ola, ser ja, du fram men jag drömmer mig gärna bort. Jag hade gärna åkt till Paris och sett elitloppstrean Timo K starta. Första gången med Pierre Fekryst, det är på lördag. På okay. Ången. Då? Jag håller mig lite närmare. Jag åker till Eskilstuna. Och vad vill du se där? Där vill jag se Perfect Yankee som var Hamiltonian 4 i fjol och möter Rolling Stones som visades fina takter i inledningen av förra säsongen men som ramlade ur lite på slutet. Det verkar som Örjan Kihlström gillar Rolling Stones också. Han åkte till Eskilstuna och kör en åt Hultman istället för att köra 8 hästar tror jag det var på Färjestad vad man har anmält. Så att, han verkar också gilla Rolling Stones. Något annat ni vill tillägga om torsdagens nummer, dagens nummer? Mycket läsning tycker jag väl, precis som vanligt. Lite för alla. Påskläsning. Ingen, någon annan som vill tillägga något, Claes? Nej, jag är ganska nöjd så. Rickard, är du nöjd också? Ja, jag tycker jag flyter på bra här i programmet. Ja, men vad bra. Tack för idag då. Och tack till er som har tittat. Och så får vi säga glad påsk då såklart. Och så ses vi igen nästa torsdag. Hej då! Välkommen till Skador Häst, prata med Helena. Precis som Helena är vi alla på Agria hästmänniskor, ridlärare, ryttare och ponnyföräldrar. Hos oss får du alltid prata med handläggare som kan hästar. I allra flesta fall får du skadereglering och ersättningsbesked samma dag. Vi direktreglerar 6 av 10 skador. Jag heter Charlie Lindberg, jag är veterinär på Agria. Jag hjälper våra handläggare för att ge våra kunder korrekta och snabba besked. Vår direktreglering är öppen varje dag och ger besked på ett par timmar. Du kan också ringa Agrias telefonveterinär som är tillgänglig kvällar och helger. Ja, och eftersom vi själva är hästägare så vet du hur viktigt det är att få snabbt besked. Programmet presenteras av Agrias travexpert Lars Lind som du ofta hittar på stallbacken.